Lärare, har du funderat på hur man kunde växla om det på lektionerna och inspirera eleverna att bli intresserade av vetenskap och forskaryrket? Med tjänsten Träffa en forskare kan du be en forskare på besök till klassrummet för att berätta om forskning och forskarkarriären. Tjänsten är kostnadsfri och verkar året runt i hela Finland. Distansbesöken kan beställas till andra och grundstadiets lärosäten. I vår forskarpool har vi för tillfället över 500 forskare, varav cirka 60 är svenskspråkiga. Forskarna kommer från en mångfald olika vetenskapsområden. Vare sig du är lärare i historia, biologi, matematik eller vilket som helst annat läroämne har vi forskare som vill göra besök i just ert klassrum. Du gör en besöksförfrågan enkelt genom att fylla i en kort blankett på vår webbplats träffaenforskare.fi. När du har skickat in blanketten kan du vänta på att våra koordinatorer tar kontakt. Det ger dig sedan forskarens kontaktinformation och instruktioner för forskarbesöket. Forskarbesöken ordnas på distans. Inför besöket samlar läraren in förhandsfrågor från eleverna för forskaren att svara på. Därefter deltar forskaren på den överenskomna lektionen och berättar om sin karriär och sin forskning samt besvarar elevernas frågor. Så vänta inte utan skicka in en förfrågan på träffaenforskare.fi.